Spritsmak är programmets namn. Mitt namn är Jonathan och här får du lära dig lite roliga och enkla hacks att använda i köket. Idag så ska det handla om peppar. Alla har vi väl malen svartpeppar hemma och det är väl inte helt ovanligt heller att man har en sån här pepparmix. Men vissa av de här färdigköpta pepparmixarna, de har någonting som kallas fillers i sig. Och det här är ingenting farligt, men de smakar heller ingenting, så de är alltså där bara för syns skull. Men det i sin tur gör ju att du får en peppar som inte smakar som den ska. Så jag tycker absolut bästa är att köpa liksom korn av till exempel svartpeppar, vitpeppar som jag har där, och rosépeppar och blanda din egen. Så smakar det mycket bättre. Sen så är det bara att peppra på. Yes. Sen så behöver du såklart inte använda din pepparkvarn till bara peppar, utan du ska ju hacka pepparkvarnen. Som är att foodhacka pepparkvarnen. Du kan använda den till bananchips, det blir jättegott glassgrössel. Eller så kan du använda den till wasabinötter för att få extra sting på maten. Eller varför inte jordnötter till thai-maten till exempel. Det finns en klassisk myt om att svartpeppar skulle vara bra för att behålla färgen på kläderna. Men det är som jag sa en myt, så lägg ingen svartpeppar i tvättmaskinen. Vill du behålla färgen på dina jeans så tycker jag istället att du ska använda ett klassiskt husmorstips. Det är att blanda 5 liter vatten med en halv deciliter ättika och förtvätta dem där i en halvtimme. Det är ett klassiskt husmorstips som funkar. Och nu till en av mina favoritgrejer faktiskt. Vem gillar inte jordgubbar? Jag älskar dem, och särskilt sen fick veta ett väldigt kul fakta. Om man strör lite svartpeppar på jordgubbarna så neutraliserar man syrligheten och sötman tränger fram med all sin kraft och det blir liksom sött som godis. Så jag ska skiva lite jordgubbar här, men då kommer jag ha ett hack till, nämligen använda en äggdelare. Risken att jag skulle skära mig när jag håller på med den här äggdelen är ju såklart minimal. Men skulle du skära dig i köket så ska man tydligen kunna stoppa blödningen med hjälp av cayennepeppar. Det låter märkligt, men det innehåller någonting som heter capsaicin. Och det gör att det lindrar smärtan och det stoppar blödningen snabbare. Det här är såklart om det är en mindre blödning. Har du skurit djupt så måste du såklart uppsöka en läkare. Så där, då är mina pepparjordgubbar klara. Vi tar en kort paus, vi är snart tillbaka. Inslaget presenteras av Tabasco. Ta fram det bästa i din matlagning. Det här är Benjamin, han är på väg till bion, men jag drog in han. Tjena Benjamin. Jag har gjort en grej som jag vill att du ska testa. Och det här är ju bra, för barn är ju alltid de ärligaste. Ser du vad det här är för någonting? Ja, jordgubbar med svartpeppar på. Helt rätt. Lite sötare, lite starkare. Ja. Svartpeppar och jordgubbar. Ja, det gör ju det. Okej, det var bra. Ja. Eller bra, det är okej. Ja. Annorlunda. Ja, absolut. Wow.